man inte ser sin egen prestation i förhållande till andras prestation hela tiden, utan att man ser till vad vill jag göra om jag inte hade några medtävlanden i den här tävlingen. På tävlingen imorgon till exempel. Vilken målsättning vill jag ha? Vill jag sträva efter den eller räcker det med att jag vinner? Om jag vinner på grund av att alla de andra gör ett dåligt jobb, ska jag vara nöjd då? Eller ska jag sträva efter min egen prestation? Just det. Jag kommer ihåg på när jag gick i mål på junior-VM, på den individuella tävlingen, så jag sköt ju 3 nollor, 0-0-0, och jag åkte, inte det bästa loppet jag någonsin åkt, men ett av de bättre. Och då när jag kom i mål och fick återhämta mig lite grann, så var jag liksom bara strålande glad och liksom bara yes, så här liksom bara hurra, verkligen. Och då så var det någon som sa till mig att du måste liksom lugna dig lite grann. Det är många av liksom favoriterna som kommer bakom dig i spåret. Och då blev jag så här att det blev totalt kontroversiellt för mig, för att det var inte alls därför jag var så himla glad, utan jag var ju glad för att jag hade fått ner alla blinkarna och jag hade gått ett av de bästa löperna. Jag kände verkligen att jag hade inte mer att ge den dagen. Och det var därför jag var glad. Om jag sen hade slutat på 10:e plats så hade jag varit lika glad just där och då. Förmodligen så hade jag väl varit lite kanske snurt senare då att jag inte nådde längre, men där och då hade jag varit lika glad. Så på träning. Har ni klara målsättningar varje dag ni går ut och tränar och vet varför ni tränar? Vad gör ett distanspass? Hur känner man skillnaden på all distansträning man gör på en tävling när säsongen kommer? Och hur känner man liksom att man har tränat intervallträning när säsongen kommer? För det tror jag är väldigt viktigt, att man verkligen tänker igenom varför man tränar, för då har man mycket mer utbyte av träningen. Så han sa det i alla fall, han stod efter spåret och sa att han såg väl att jag hade mycket mer att ge, och så sa han att bara, du behöver liksom inte bry dig om, han visste ju säkert inte hur jag hade skjutit, men han sa i alla fall att du behöver inte bry dig om hur du har skjutit liksom, och du behöver inte bry dig om hur du ska åka om en kilometer, utan koncentrera dig bara på att åka här och nu. Så åkte jag och tänkte på det där, och det är faktiskt helt sant, att jag kan inte påverka det som kommer hända om 10 minuter just nu, det kan jag göra först då. Jag kan heller inte påverka det som var för 10 minuter sedan, för det har redan hänt. Så det kan ni tänka på. Man kan vara bäst på att vara liksom på den man är, även om man inte är elitidrottare. Även om man inte satsar på att vinna. Och det är väl därför jag är fortfarande, jag kommer väl alltid vara en sån som är intresserad av prestationer, och vill fortfarande på med idrott. Men nu är det de idrotterna som jag intresserar mig för nu, är ju lite mer idrotter där flera är vinnare. Som när vi åker de här friåkningskonkurrenserna till exempel då. Ja, det var inte så mycket att jag skulle ha JVM-guld, utan var det att jag ville göra en riktigt bra tävling på JVM.